Om min mick hörs tillräckligt bra hoppas jag. Jag har ställt in lite på sidan idag, men det ska väl gå bra. Ni får se till om jag behöver höja ljudet så. Men det ska väl gå bra. Jag brukar ju börja så här lite lätt på mina lives tills jag ser att det klickar till där på några tittare. Men vi har ju Ulfsen med och nu är det 47 redan. Välkomna allihopa till min onsdags live. Jag brukar köra torsdag, men idag tyckte det var viktigt att bjuda in Håkan och Öysten. Jag är jäkligt tacksam att ni ställde upp. Roligt att ni är med igen. Håkan, välkommen. Och Öysten också. Ja, det är helt på min sida nöjet att jag hade möjlighet att vara med just nu. Tusen tack, Tim. Ja, tack för att inbjudan. Alltså, det är nöjet på min sida, säger jag också. Så att, jag menar, det är skitkul att vara med dig, Tim, i någon sändning. Härligt, härligt. Vi måste ju hålla ihop. Även om vi inte tycker lika om allt, så är det ju så att vi tycker mer lika än vad de styrande försöker pracka på oss. Men efter den här sändningen, efter den här trevliga då, programmet, då kommer båda ni, både du, Tim och Håkan, kommer tycka exakt likadant som mig. Så jäkla bra. Det är det jag menar. Varför ska inte vi lyckas hjärntvätta varandra om folk redan lyckas hjärntvätta hela folket? Ja, så att, exakt. Vi kör väl där. Ulfsen, Kent, Ella, Björn, Johanni, tack för att ni är med. Vi är 63 stycken redan. Klick, klick. Ja, jag fick en idé. Det var nämligen så att det händer mycket i USA. Det är mellanårsval nu och det är bara några veckor kvar. De jagar Trump allt vad det går. De försöker sätta honom i fängelse. Folk frågar varför det är så viktigt om Trump. Varför bryr ni er om honom och USA så mycket? Och det är ju väldigt så här enkelt egentligen, men svårt för många. Det som händer i USA påverkar oss, därför att de styr över NATO. De kanske inte styr över EU, men de påverkar mycket över EU. De bestämmer ganska mycket om vilka vapen och vilka insatser som ska göras för Ukraina mot Ryssland och vems fel är allt det här och så vidare. Jag vet knappt hur vi ska börja, men jag tänkte, för att göra det här enkelt och gå till rätt håll, så kommer vi ju till USA ändå. Vi kan väl börja med regeringsbildningen, så frågar jag dig först, Håkan. Mm. Hur du ser på det här med Ulf Kristersson, Reinfeldt, de nya uppgifterna om att han ska bli erbjuden en post som utrikesminister. Carl Bildt har tackat nej till att bli utrikesminister på 4:an och 1:an i morse. Men han ska ändå tipsa och hjälpa Ulf. Där ska jag be om ursäkt till många av mina tittare, för jag trodde inte de skulle ha någonting med det att göra överhuvudtaget. Jag trodde att Ulf var en stark man i sig själv, men det verkar inte så. Så att jag vänder helt enkelt på det här och säger, Håkan, vad fan händer alltså i vår regeringsbildning? Ja, det är ju ganska anmärkningsvärt, va, att han fick 14 dagar på sig. Det är ganska kort tid i och för sig. Om man tittar på regeringsbildningen 2018 som tog 134 dagar, så är 14 dagar efter, så att säga, talmannen. Nu har han begärt det på fredag, 2 dagar ytterligare. Och då har ju vänstern fått vatten på kvarn, va, för att strax efter valet så sa ju Kristersson så här att vi är så eniga inom den här koalitionen så det kommer inte, det är inga problem, sa han då, va. Men då har det ju visat sig att det är ju säkert. Och jag tror jag vet var skon klämmer. Det är mellan Liberalerna och Sverigedemokraterna som det kanske gnisslar lite om vem som ska få vad och hit och dit, va. Men blir det klart inom en vecka, då har det ju gått väldigt snabbt jämfört med 2014 och 2018. Det är väl min slutsats. Sen det här med Reinfeldt och Kristersson och Bildt. Bildt var tydligen på P4 Extra idag med Erik Blix. Jag hade ingen möjlighet att lyssna på det. Jag vet inte vad han sa där. Men de kallar ju upp sådana här gamla globalistförstörare. Och det gör ju att mitt förtroende för Ulf Kristersson personligen är lika med noll. Innan vi går in till dig, Öysen, så vill jag bara säga att det var precis det jag hörde då från Carl Bildt i morse på 4:an, tror jag det var. Det spelar ingen roll egentligen, 1:an och 4:an, men de frågar honom så här, vill du inte bli liksom minister och så och så och så? Han menar på att nej, jag stänger inga dörrar, men nej, jag har så mycket annat att göra. När de tog upp det med Reinfeldt blev jag förvånad faktiskt, att han har ju sagt tidigare att han har så mycket med sin egna business att göra. Men det Bank känns of America. Ja. Bank of America jobbar han exakt. Ja, och sen den här svenska hotell- och restaurangnäringen och vad det nu heter, Avis någonting. Men jag tycker ändå på något sätt att
Jag skrev en kommentar till Arje Utlandssvensken igår. Det känns ändå som att SD inte viker sig just nu i alla fall. Nu vet vi inte vad resultatet blir på fredag, men vad säger du, Öystein? Jag tror ändå med 21% nästan mot Johan, alltså släpp inte in L i regeringen om inte SD kommer in, eller hur ser du på hela poängen? Ja, jag vet fan inte vad jag ska säga riktigt om det här, för det är en sån jävla apcirkus, va? Och jag har väl tänkt, jag vet inte vad jag tycker om det. Alltså SD, jag har ju sagt att rösta inte på SD. De har ju blivit som alla andra kålsupare i riksdagen, va? I min värld så är det ju så. De surfar kraft, det är så jävla bekvämt, va? De går med sin bordsgranne där i plenissalen, va? Så tar de en fika eller en lunch, va? Sitter och snackar att det är gottigt, va? Och sen så, och det är klart man har olika uppfattningar i olika partier och så vidare. Men i stora hela så tycker de att det här är ju fantastiskt att sitta här. Om vi vill ha livvakter så får vi det också, va? Och vi har bra avlönade, va? Och vi får sitta lugn och ro. Och det är ingen risk att våra pövlar till medborgare kommer in här och ställer frågor och så här obekväma saker. Någon hearing av politik, det är inte att tänka på. Så jag tror de har helt enkelt blivit jävligt bekväma Sverigedemokraterna. Va? De har ju gått på det här efter de år de faktiskt har suttit nu och kämpas upp i makten. Va? Underifrån, va? Trots att de blivit häcklade och allting. Va? De är härdade över det här laget. Va? Men jag tycker att det är för jävligt det de är utsatta för. Det ska... Och sen, Kristersson, va? Jag har ju aldrig gillat honom. Det jag inte gillar med honom, det är hans jävla flin hela tiden. Det kan jag säga, va? Om du tittar på tidningar sen så tar du fram dem om du har lust och orkar. 500 bilder i mainstream media på Ulf Kristersson, va? Så ser han alltid ut ungefär så här. Ja, just det. Första flinet. Han flinar. Jag tänker så här. Vad fan är du flinar? Vad är det som är så jävla kul? Ta lite ansvar istället, va? Och var lite allvarlig, va? Och han är en jävla, som det jag säger både det ena och andra, han är en jävla, jag vet inte vad, han är ett skämt faktiskt, jag vill inte säga mer. För i min värld så är han ett stort jävla skämt, va? Jag förstår att han lutar sig mot och tar råd av både Reinfeldt och Bildt och alla andra landsförrädare, va? Och att Bildt inte vill vara med, alltså försöka påstå att han vet hur jävla hatad han är utav väldigt många svenskar, alltså, han vet om det, men tydligen inte då, kanske inte fattar, alltså Kristersson kanske inte fattar det, och det är ju ett ytterligare i sådana fall ett underbetyg åt han, va, som inte begriper det. Jag vet inte om han har fått frågan Bildt, va, men har han fått den, va, det är har fått den nu. Dåligt underbetyg, alltså är det dåligt betyg åt i sådana fall Kristersson, va? Och det är samma i Reinfeldt. Han vet hur jävla hatad han är. Och de hade inte tillfört någonting alls, va? Och jag menar, han är oduglig. Alltså Kristersson är oduglig. Tyvärr. Men jag hoppas att det skulle vara bättre än kommunistblocket, va? Men det verkar inte så. Jag får se. Jag tycker ändå att det jag har hört idag, man vet ju inte vad som är sant med vår media, men jag menar, det känns ändå som att SD är stenhårda, de är vikecenter, de vill inte ha med L, och om L ska få med, då ska de få det och det ena med det andra. Det här är ju det som jag har sagt nu hela tiden, du vet Håkan, när vi har haft program innan om det här med det politiska spelet. Och att det tyvärr är så tråkigt med det här parlamentska läget som vi har. Att de förhandlar, det är inte så att SD har suttit sagt, vi vill åka till det slottet, utan... Det här är någonting som är och det är någonting som de gör. Och jag säger som du sa där, Öystein, jag hoppas att till slut att det blir något bättre än vänsterlåket. Men vad det egentligen ska bli bättre? Det är ju inte så att SD eller L plötsligt kan säga att vi ska inte gå med i NATO eller vi ska gå ur EU. Det är inte de frågorna som det kommer handla om nu. Nu har vi energin, vi har bensin och diesel. Vi har folk som är rädda för att det kriget ska bredda sig. Vi har folk som är rädda för att det ska bli nya mandat, andra typer av vax, etc. etc. Jag har en grej som jag ska ta upp här alldeles strax, se vad ni tycker om. Men hur tror ni att den här vintern kommer att bli? Kan vi börja med dig, Öystein, så går vi tillbaka till Håkan. Hur kommer den här vintern, alla snackar om den här vintern. Och jag är själv orolig för många som bor på olika ställen i världen som jag känner. Det ser inte ut som att USA, vår regering, EU och NATO riktigt förstår
vad Putin är kapabel till och varför han är kapabel till det som kan hända. Vi vänder från det svenska lite och tar Öystein och sen Håkan. Hur blir den här vintern och varför? Det är en jävla svår och jobbig fråga, men du får ett fritt ord helt enkelt. Ja, tack. Ja, vintern blir ett helvete för väldigt många, ska jag säga. Och det är utstakat redan sedan lång tid tillbaka. Och det har blivit värre och värre. Det är en ondskefull plan. Och den som kanske just den mest, vad ska man säga, publika eller offentliga personen som är mest övertygande här, som vi borde i alla fall betrakta som åskådare och lyssnare, som den mest trovärdiga, det är just när Tulsi Gabbard, eller hur det uttalas, som faktiskt har ställt upp för demokraterna som presidentkandidat i senaste valet och har lång politisk erfarenhet. Det hon går ut med nu, det är en veritabel bomb, alltså politisk bomb. Och hon gör ju det inte ur underläge, alltså demokraterna sitter vid makten i USA, utan hon gör det när demokraterna sitter i så att säga regeringsposition, om man ska kalla det för det. Det är då hon gör det, och det säger väldigt mycket om vilket jävla skitpakt det är, och det här spiller över på Sverige. Det här spiller över, alltså, anser jag, på sossarna och miljömupparna och alla andra jävla ivrare. Och som har drivit, alltså, den globalistiska andan in i kaklet, kan man säga. Och de som är offer, det är den svenska befolkningen. Särskilt de då som bor på ett sånt sätt och har en sån tillvaro att de inte kan preppa själva. Jag gör det fast jag bor på Bornholm. Jag har preppat enormt mycket. Jag skulle klara mig flera år här, kan jag säga, va? Och då stänger jag av allting. Vatten, el, you name it. Rumsson, stubb, käk, va? Så jag lovar jag kommer klara mig här. Och klarar du en till? Jag har skitnära till dig. Klarar du en till? En gång till, vad sa du? Jag har jättenära till dig. Klarar du en till? Just det, ja. Nej, men alltså, ja, det är klart det gör. Men det kostar. Ja. Men det är så, va? Ja, att alla har ju inte de förutsättningarna. De som bor i städerna, de har ju mest pissigt, alltså, va? Du kan inte ens skaffa ett eget elverk, va? För den sprider ut avgaser, va? Du måste åtminstone ha en balkong då. Då kommer säkert grannarna klaga, va? Och de blir avundsjuka på att du får ström och inte vi, va? Och jag kan se det framför mig. Men hela den här skiten, va? Med mat från bönderna, va? Och direkt från bönderna. Så det är ju det jag har som fördel här, va? Och det finns på många håll i Sverige, på landet och längre ut. Och en del har preppat bra, va? Den här killen då, som har kanalen Vitalis på Swaptube, han är ju ligger långt framme också. Han producerar 4 ton potatis om året, vet jag. Jag pratar med honom. Och jag menar, bara en sån grej. Det är liksom... Men släpper man en liten atombomb över Sverige, va? Det behöver inte vara så många ställen, eftersom dagens atombomber är typ minst 100 gånger kraftigare än den i Hiroshima, va? Det behöver inte vara så många, va? Då ryker allting. Det är kört fullständigt. Det kommer fälla alla träd, alla skogar och ena med tredje. Men folk fattar inte hur nära vi är. Men till och med den här Gabbard, den här kvinnan då, som ändå sitter vid makten, kan man säga, politiskt, säger ju det, liksom, att de är krigshetsare. Och de är ju psykopater, hela jävla bunten. Och det är de i Sveriges riksdag också. Och för att bara kort återkoppla då till Sverigedemokraterna, va? De har blivit... Alltså, om vi går tillbaka och tittar på vad de sa innan de kom in i riksdagen, alltså för över 8 år sedan. Och nu vill jag minnas att det var liksom, vi ska ut ur EU. Alltså en sån sak, va? Vad heter det idag då, när man suttit där x antal år? Då heter det så här att vi måste se över vårt medlemskap i EU. Och så, vi måste se över det. Och det är klassisk politisk... vad säger man, alltså, ett sätt att uttrycka sig på, va? När man inte vill säga rakt upp och ner att oj, det här blev jobbigt nu, va? Trots min höga lön. Och det har de råkat ut för, precis som alla andra partier. Och jag tror inte ett skit på SD. De är rädda för att få för mycket makt, men de är ju, riskerar nu att få mycket ansvar men ingen makt, kan man säga. Det kanske passar dem bra. Tulsi Gabbard är ju ex-militär. Hon har ju flygit plan över Irak och hon kan ju grejer, va? Som inte de här idioterna i Vita huset och svampen där i Washington kan överhuvudtaget. Du kan en del om det, Håkan. Vad är din inställning till det du har hört om henne? Och
och demokraterna. Ja. Kommer in på mellanårsvalet, så ja, det är jävligt viktigt. Först kommenterar Talsi då. Hon är tydligen en av de få som har gått från löjtnant till major och hoppat över de här. Hon är tydligen väldigt bra i den amerikanska armén och flygvapnet. Så att det, hon hade en 8-timmars live idag. Jag tittar på delar utav den. På The Tulsi Gabbard, eller Gabbard Show, som hon har startat nu. Precis. Så, men jag kan kommentera det där med vintern. Det skriks väldigt mycket nu i skrämselpropagandan om problemet med vår elförsörjning. Det kan bli en kall vinter, visst och så. Men om man tittar på det rent faktuellt, vad som till exempel professor i kärnfysik Jan Blomgren säger. Alltså problemet är egentligen inte någon form av elbrist och katastrof nu när gasledningen saboterades, för att den levererar inte gas till oss, men det däremot till länderna vi är ihopkopplade med på gridden, alltså på elsystemet. Mm-hmm. Och det här är ett politiskt problem, det är bara att koppla ur. Det är hur lätt som helst. Och idag har vi el så det räcker att bli över i Sverige. Inga problem. Och vi är oftast lite kyligare här uppe, åtminstone i de norra landsändarna, än vad det är nere i södra Tyskland till exempel. De har ett helt annat klimat. Även om det är mera inlandsbetonat, så de får köldknäppar, men de varar inte lika länge som uppe i Skandinavien. Och Finland, där blir det kallt utav helvete. Det är därför de har satt igång ett nytt kärnkraftverk nu. Jaha. Så att de klarar sig. Så att problemet går att lösa. Men jag blir ganska lack på och less på det här med panik. Och så, ja, bilder. Soppan kostar jättemycket. Visst är det så. Det är också, det är ett skattebeslut bara. Ta bort det, reduktionsplikten, som är nere med 3 kronor liter direkt på både diesel och bensin. Det är lätt som helst att lösa. Och då får vi ju hoppas att den här nya regeringen gör någonting. Och inte fortsätter som föregående 8-års regering med att bara skita i alla de här problemen och skapa värre problem som de höll på med. Oftast då på grund av Miljöpartiets stora inflytande med massa ministrar. 5-procentsparti med massa ministrar. Där vi ska Liberalerna som ett 5-procentsparti. De ska inte ha några ministrar, enligt mig. Alltså, jag måste bara svara på några frågor här också snabbt. Jajamän. Alltså, Tucker Carlson, ni måste förstå en sak, även om han är skandinavisk ättling. Han kan inte så mycket om Sverige. Det är precis som amerikanare generellt. De har nog med sitt, va? Det är ett jäkligt stort land, men han tycker ju definitivt inte att MSM i Sverige är högerextrem. Vad han säger är att bilden som Europa, eller som Sverige indirekt ger media i världen, är ju då det här att ett högerextremt parti, vit maktparti, ex-nazistparti, eller till och med ättlingar till nazister, höll jag på att säga, SD då, styr Sverige nu. USA och Venezuela och Kanada och you name it, alltså, de vet ju ingenting om SDs historia och att de inte ens kommer vara med i regeringen och etc, etc. De kan ju inte det här. Så det är media som pushar att nu är Sverige ett vit maktland. Timbuktu går ut och säger att i sin nya bok och sin nya skiva att bruna och svarta människor ska se upp nu, det är jättefarligt i Sverige. Och då kommer Kanye West, nu har jag gått in på det här många gånger, men jag ska säga det då, Kanye West, som jag har träffat ett par gånger i samband med Prince-konserter. Han kallas Jane och så vidare. Folk har kallat han för psyksjuk och allt möjligt. Men han var på en tredelars intervju med Tucker Carlson. Och han går ut alltså med den här Candace Owens, den här unga svarta tjejen som har blivit ett fenomen i USA, med White Lives Matter t-shirts. Nu är de båda två avstängda på Twitter, på Instagram, på Facebook, för att de vågar säga att, vadå Black Lives Matter? Det är en terroristorganisation. Mm. Vita människor idag ska väl inte klassas som sämre. Heterosexuella vita män, det är det sämsta man kan vara. Vi tre här, vi är spian för vänstern, för woke, för transgender folk. Vi är de äckligaste som finns, vi tre som sitter här. Och våra vita svenska vänner och familj. Hur fan har det gått åt det hållet? Och då när svarta människor, som Kanye West, Tulsi Gabbard är inte svart, men hon är med på det här tåget. Tucker Carlson, Hannity. Hon beskrivs etniskt som hinduamerikanska. Alltså, det här har ju gått åt helvete helt och hållet, och det är ju det som är så... Vad är det för någonting? Hindu är ett språk.
En av världens största. Och hon, Kamelen Harris, hon är inte ens svart. Nej. Hon är en indisk Hawaii-brud, snygg som fan men blåst i huvudet. Alltså, det som händer i USA nu, Håkan, då är din dotter kvar där, va? Jajamän, båda två. Två, ja, just det. Det som händer i USA nu i mellanårsvalet där. Jag fick en sms från Göran Peters, som jag tror ni har sett någon gång, min 80-åriga vän och för detta och igen blivande kollega Fort Lauderdale. Han säger, Tim, du behöver inte oroa dig. Kongressen är klar, men vi kommer även att ta senaten. Där är några stolar som är tveksamma, sägs det i vissa stater, men det går uppåt. Jo, kan... men om man, Tim, om man lägger på det här nu med Tulsi, då kommer det här kommer ju skapa ett stort ras för demokraterna. Hon är ju veteran. Alltså, jag vet ju hur amerikanerna funkar. Är du veteran, då får du vilket jobb som helst och alla ställer sig upp och ger dig honnör om du har överlevt några turer i Mellanöstern. Och dessutom blev dekorerad och befordrad. Det här är en jättebomb, som Öystein sa. Alltså ett enormt bakslag för demokraterna. Och det kommer ju nu bara 4 veckor innan det här mellanårsvalet. Och det, ja, andra uppgifter också, att Hunter Bidens åtal tänker de vänta med. Där, för att det finns någon form av policy, sa de idag på något, det var Tucker Carlson tror jag, att inte sätta igång en sån här court martial, alltså krigsrätt, stort åtal strax innan ett val. Men det kommer ju inte att hjälpa när Chelsea har ställt till det här. Det är ju så här också att om de tar kongressen och senaten, så kan de impeacha då, ställa både Kamala Harris, Nancy Pelosi och Joe Biden inför riksrätt, och det kommer de att göra. De har väl gått riktiga brott. DOJ, alltså Department of Justice, CIA, som troligtvis, ni håller med mig om att de säkert ligger bakom Nord Stream-sprängningarna. Kanske med Polen, kanske med Sverige, vad vet jag. Men det är definitivt CIA. Och jag såg de här amerikanerna, påminn mig om jag glömmer det, för jag måste komma in med Ryssland och det här nya viruset som de snackar om. Men om de tar både kongressen och senaten, då kommer det att blockera, hela Vita huset kommer att blockeras. Biden blir en lame duck och motorvägen är öppnad till Donald Trump. Och idag läser jag alltså i Aftonbladet och Expressen och i DN och i Sydsvenskan och en massa tidningar att Gud bevar oss om Trump kommer tillbaks. För då blir det dåligt i världen. Men va? Är det ingen som ser vad som har hänt sen Biden tog över? Ja, alltså jag såg, vad heter han nu? Fabian Fjelling, du vet. Han drev ju det här Granskning Sverige förut. Han är på Twitter ofta. Han ställde en rak fråga till Anders Lindberg på Aftonbladet idag. Just, som jag retweetade. Han sa så här, ja men titta nu, när Trump var president, var det några världskrig då eller risk för det? Som det är just nu med Biden. Lindberg svarar ju inte på det, vet du. Fast han adresserade till @AndersLindberg på Twitter, alltså det säger direkt tweet. Så att, ja. Nej, det, jag anser att det viktigaste som kan hända för Europa är ju det här kriget och allting. Det är att Trump kommer tillbaks. Och folk måste förstå vilken makt Trump får redan nu om GOP tar över både kongressen och senaten. För de 2-3 hus. De har ju, alltså det är ju i princip som att hela riksdagen skulle liksom vara tvärtom mot regeringen och kan bestämma precis vad som helst. De har ju 2-kammarsystem kan man ju säga i USA, och jag förstår det inte till 100%, men senat och kongress, va? Och, som i kongressen kallas ju ibland för representanthuset, va? Också. Men det är väl samma sak. Eller vad säger du, Tim, som vet mer? Ja, det blir ungefär så att jag tänker efter att jag säger fel. Kongress, eller säger rätt, men jag säger fel inte heller. Då är jag ju som socialdemokraten plötsligt. Kongressen, det ligger väl där runt 450 stolar, någonting sånt där. Och kongressen har 50-50, eller förlåt, senaten har 50-50. Och blir du dömd i kongressen, till exempel som Trump blev då, för att de hade majoritet då, demokraterna, då måste även bli dömd i senaten, för att det är liksom som en högsta domstol kan man säga efter kongressen. Och det är ju det, får de båda husen nu, då ligger de risigt till. Hunter Biden, Joe Biden, Jimmy Biden, Jill Biden, Pelosi, Chuck Schumer, Shifty Schiff.
hela Fauci. Den här... Fauci ska vi inte snacka om. Nu ska vi komma in på det bara för det med Öystein. Jag har ju varit tveksam till vissa saker med Pfizer. Jag har ju trott ända in tills idag, ska jag säga. Att inte ens Pfizer kan väl vara så jävla blåst att de vill sälja någonting som de vet om skada människor. För då kan de inte tjäna pengar vidare, så att säga. Men har ni sett det som kom ut idag och igår? Där Pfizer har tvingats erkänna. Vi har vetat hela tiden att man inte skyddar människor mot att bli smittade av covid-19 om man tar de här sprutorna. Ändå har vi inte fått gå på bio. Österrike, Tyskland, Nya Zeeland, Kanada har varit drakoniska nedstängningar. England, USA. Alltså, hur ska världen finna sig i nu att ha blivit tvingad att ta 3, 4, 5, 6 sprutor som har också skapat sjukdomar, dödsfall, hjärtproblem och en massa annat. Men världen har ju stängts ner, ekonomin har stängts ner, en massa saker har gått fel och nu erkänner Pfizer. Men går myndigheterna ut nu och ber om ursäkt och ger oss kompensation nu, eller? Vad kommer att hända då, Öystein? De sitter ju alltså, jag ska säga, i samma båt. Det låter ju som att de är offer då, va? De tillhör samma drakoniska, djävulusiska maffia. Det är ju därför. Det är, alltså, om man tittar, man brukar säga follow the money, va? Och att Pfizer, de är ju bara intresserade av att tjäna pengar till globalisterna och som dessutom då är ägare än många av dem i Pfizer. Och det fungerar ju så här att de skapar då den här jävla hysterin så att de har ett sånt jävla inflytande. Hela läkemedelsindustrin har inflytande över läkaren. De skickar dem på mutresor och liknande, va? Och ger dem massa bonusar för det, om de säljer deras mediciner, va? Så det är egentligen vi skattebetalare som får betala då till ytterst då läkemedelsindustrin, i det här fallet då Pfizer bland annat, för att sen de ska kunna muta våra politiker med de pengarna, vilket de gör. Och det är inte små pengar, det handlar inte om några 100 miljoner, det handlar om triljoner i princip, vad det nu kallas för. Och folk, de blir tokiga om de blir erbjudna pengar. Men problemet är ju här att det är ju pengar som de har stulit från vanliga medborgare, och det har man inte fattat medborgarna än. För mig är det inte ett dugg konstigt. Det är inte ett dugg konstigt att de kör det här konceptet rakt in i kaklet då, Pfizer då. Och de som ska granska Pfizer, va, som FDA och så vidare i USA, va, de gör ju inte heller sitt jobb, för de har ju också sina fingrar i samma jävla syndburkar. Så jag menar, det är klart att det inte fungerar då. Det är folket som har ett otroligt förtroende för överheten och myndigheterna, va? Och en gång i tiden så kunde man nog ha det. När det fanns riktiga människor som månade om sina medborgare, som var att betrakta som egentligen kunder. De var tjänare åt folket, kan man säga, va? Men det var ganska lång tid det här. Och sen bara blir det värre och värre för varje dag som går, va? Och idag så är de totalt korrupta. Alltså politiker, myndigheter och det man kallar för ibland makteliten, va? Och det drabbar ju då, du ska snart få ordet, Tim. Det drabbar ju då vanliga jävla människor, va? Och det här så jag är inte förvånad. Det är inga nyheter. Jag har förstått sedan lång tid tillbaka att det är på det här viset, va? Men det problemet är att vanliga människor vill inte tro att det kan vara så jävla illa, men det kan det faktiskt vara, va? Och just nu är man på väg att dra in världen i ett kärnvapenkrig, va? Som till och med Trump säger att det kommer förinta jorden i sådana fall. Men det tycker man också, det reagerar man inte heller särskilt mycket. Man går ner och startar sin BMW på uppfarten, va? Så man har för dyrt lånade pengar där bankerna tjänar dem som i sin tur också äger delar av biofarm, läkemedelsbolagen och så vidare. Alltså det här, det hänger ihop hela skiten, va? Så jag är inte förvånad. Ja, nu får du prata, Tim. Ja, vad bra. Nej, jag skulle faktiskt svara för dig plus en sak och komma tillbaka till Håkan och dig också. Men först vill jag säga så här, Jenny, det är så här. Trump har sagt jättemycket negativt om World Economic Forum, men han är på väg att bestämma sig om han ska run for president 2024.
Han har förmodligen redan bestämt sig. Det hör man på hans rallies vad han säger. Jag vann första gången, jag vann andra gången. Nu måste jag kanske springa en gång till och då kommer jag vinna igen. För att så här är det. Nu har vi fixat det här med valfusk och annat skit, va? Han kan inte säga vissa saker för då påverkas hans privata situation. Han har alltså varit häxjagad i 6 år. Då har CIA, då har FBI, då har DOJ, då har alla jävla myndigheter ute efter honom hela tiden. De raidar hans hem i Mar-a-Lago och nu kräver han tillbaka sina dokument. Han kan inte säga för mycket. Han sa redan mycket när han var president. Nu måste han hålla sina ord på vissa punkter för att de inte ska kunna gå åt honom innan för att förstöra sina chanser att bli president. Så han är neutral i vissa punkter. Det är den ena saken jag vill säga. Den andra grejen är att folk har anklagat Tulsi Gabbard och flera andra att vara med i World Economic Forum. Men många är med där för att lyssna, för att förstå, för att sätta sig in, för att vara trojanska hästar. Alla som ni associerar med WEF är inte med där. Det är också en viktig punkt att säga. Och sen vill jag svara den personen som skrev här om dig, Öystein. Vad har du för bevis på vad du säger? Det är ju så. Jag har varit på flera möten i Malmö och i Stockholm och sett hundratals videos om det här med vaccin, Pfizer, Moderna, hela den här biten. Jag trodde inte på allt från början. Jag lärde mig mer och mer. Jag följde Anders Tegnell, jag följde nyheterna. Jag såg vad som hände. Det här är ju så otroligt mycket information. Så har man inte en YouTube-kanal eller som ni följer det här. Om man bara går till ICA och Konsum och ser löpet på Expressen i Aftonbladet, hur fan ska man förstå allt det här? Det här är ett sätt för de som hjärntvättar folket. De vet om att vi är få som tänker, som agerar, som gör någonting. De flesta är massan som bara följer med. Eller har jag fel, Håkan? Jag vet inte om Öystein ville säga någonting, men du har helt rätt. Jag vänt på det. Ja, du har helt rätt, Tim. Det kräver en enorm energi och det kräver att man verkligen vill ta reda på saker och ting. För det som du säger, de flesta, om man tittar på Sverigebilden när han är ute på gator och torg i västra Sverige och frågar lite folk på gatan, va, om en viss sak. Någon världshändelse som är extremt viktig kanske, eller vad tycker du om att vi ska gå med i NATO eller något enklare då? Då får man samma svar som de har sett på Aktuellt kvällen innan av dessa vanliga människor. Eller på löpet på Expressen eller Aftonbladet. Och ingen, de nöjer sig med det, verkar som. Och jag säger så här, det är ungefär 20% är vakna. 80% sover totalt. Sen finns det 5% kanske av befolkningen som gör som jag och du och Öystein. Som verkligen, jag vill veta vad som egentligen ligger bakom här. Och så sätter jag mig ner, ägnar en hel kväll, en hel natt att leta och leta och leta. För jag vill vara säker på att jag förstår vad som händer. Alltså jag träffar ju på enormt mycket information som aldrig kommer upp i mainstream media någonsin. Och det har vi ju kört på våra lunchklubbar, jag har ju stängt ganska mycket sånt. Och det har ju visat sig att det gillar ju folk. Så vi har mycket visningar som vi brukar skoja om. Öystein, knyta an till vad Tim sa där då. Ja, precis. Va? Det var en fråga. Hur, vad var det för någonting? Karlsson där? Den här Robert Karlsson är många som vill att jag ska blocka. Men jag gör inte det ännu. Massa tonläder hela tiden. Men, blocka inte för att... Skicka ett hjärta till honom istället. Det funkar bra. Exakt, han behöver lite kärlek. Nej, men alltså... Frågan var bara, hur kan du veta så mycket av det du säger? Hur kan du bevisa att du har rätt här för mig? Någonting sånt? Ja, ungefär. Nej, jag har aldrig sagt att jag har rätt, utan jag har sagt vad jag tycker. Det jag har gjort med min kanal under de senaste då, ja, jag har inte haft den så länge. Alltså, den startade egentligen i och med att coronan startade, och det var ju det jag började med. Och jag tror att jag, med tanke på alla de som har blivit nedstängda och försvann från YouTube, jag har ju slängt mina hårddiskar lite utspridda lite överallt, men ändå, va, så skulle jag tro att det ligger bara på temat corona, så kan jag tänka mig att det är ungefär 500 delningar videos. Jag har sett alla dem, va. Och det är sånt som du sa tidigare här, och Håkan också, att det är sånt jag aldrig får se i svensk media, va, mainstream media då, utan det är tabubelagt, för de är totalt köpta. De ägs ju av
av banker och globalisterna, va? Det är Schibsted och Bonnier, va? Och jag menar, grejen är ju den att det jag säger att titta på det här egentligen, men använd ditt eget huvud. Och det är liksom som att alla som berättar då för vänner och bekanta till mig och Lena, va? Ja, jag har 10 stycken nära anhöriga. Och du vet, grejen är det att 8 av dem, va? De har tagit 3 sprutor. Ja, och sen så ser det så att nu så hostar de sig blodiga på natten efter 3 sprutan 2 timmar varje natt. Då, va? Men de som inte har vaccinerat sig, de är helt friska. Men det är säkert inget samband, säger de. Va? Då blottar de sin oförmåga. De har alltså myndigheter, alltså skola, dagis, det har pågått i decennier. Man har tagit bort förmågan, viljan att ta ett eget beslut, att använda sin egen skalle, va? Men då måste man ta till sig olika uppfattningar, va? Det funkar inte om man säger så här, det är din uppfattning, men du säger att de andras uppfattning, de har foliehattar på sig. Och då kan man ju inte lita på. Nej, då kan man inte lita på. Ja, precis. Och jag menar, och det är tyvärr, den fällan har ju många ramlat i, va? Så du, Kalle Karlsson, vad fan hette, va? Jag är ledsen, va? Om du använder din egen skalle, va? Och säger så här istället då, att jag tror fortfarande efter 3 sprutor att jag är stolt över att, och de som är ännu värre, det är ju de som har blivit sjuka och legat för döden i 6 månader när de har tagit 3 sprutor. Så får de en mikrofon och så här, ja, ska du ta någon mer? Vad tycker du om det här? Ja, jag kommer ändå ta en spruta till sig. Då är ju hoppet ute för mänskligheten, va? Så jag menar, där har du dem. Och du kanske tillhör den skaran då, Karlsson, vad fan du heter, va? Men det jag går ut med, va, det visar att ni har blivit lurade, för ni får bara en bild. Ni får bara en bild utav svenska myndigheter och de svenska mainstream-bilden. Det jag levererar, det är de andra bilderna som är tabubelagda, som gör att mina kanaler raseras, va? Men jag säger inte att jag har rätt. Jag säger att det här är min uppfattning. Du måste skapa din egen uppfattning utifrån olika faktainsamlingar. Så. Exakt. Vi har ju faktiskt sagt det också i några av våra lunchklubbar, har vi varit ganska tydliga med att vi spekulerar, eller att det är våran slutsats, skulle jag vilja säga. För många av de här sakerna som har hänt nu, med allt som händer, va? Krig och det sprängningar av ledningar och det är allt möjligt. Det är nästan i stört omöjligt att få reda på vad som egentligen har hänt. Utan då får man ju börja med att gissa sig fram. Samla ihop en massa information, ungefär som en brottsutredning. Och så får man samla de här grejerna. Fredde Bäck, han skojar bara. Och jag skrattar några gånger så här. Det är det när jag läser kommentarerna. De är ju roliga, de flesta. Ja, det var en gammal dängare den där. Du kanske inte kommer ihåg den, Tim. Jo då, för fan. Det var inte foliehatt, det var tyrolerhatt. Tyrolerhatt. Bara därför att Öystein lockar till skratt. Ja, exakt. Ja, nu ska vi inte tramsa så mycket. Det sköter du för Bergström. Nej, men alltså, för att gå in tillbaka på den saken då. Jag har ju trots allt träffat Trump både på sent 80-tal, mitten på 90-tal och på rallies. Och inte jättemånga minuter, men tillräckligt för att också höra från andra gäster på hans golfklubbar och ställen att vad han är för person egentligen. Och om man jämför det med vad dokumentärer om honom säger, som alla gjorde av typ Netflix och CNN och massa negativt skit, så säger ju de flesta som är nära honom vilken snäll person han är, och nu som en gammal morfar och farfar och sådär. Men han vill verkligen rädda sitt land. Och det är det som är skillnaden, tror jag, på Trump. Och jag hittar ingen sån i Sverige idag. Jag vet inte om det finns någon i Europa. Kanske han i Ungern faktiskt. För att Viktor Orbán är väl en sån. Ja. För att liksom, nu ska vi komma in på det. När Trump går ut på sina rallies nu, där han pushar då guvernörer, alltså de här valen då i alla stater för då kongressen och senaten, och han går ut och varnar för det här med att ni är inte kloka, ni demokrater. Biden, vad håller du på med? Du kan starta 3:e världskriget. De pushar ännu mer vapen till Ukraina.
Media idag, jag har kollat på SVT, TV4, de bara köttar att Putin är galen. Han närmar sig ruin, alltså han är bara blir sinnessjuk. Snart kan det bli kärnvapen. Men vänta nu här. Varför skickar ni då mer sofistikerade vapen till Ukraina? Som blir attackvapen mot Ryssland, som blir provokationer, som blir det och det. Allt ni gör är ju att säga nej till fredsförhandlingar. Som Trump säger, ni måste fredsförhandla. Om ni så ska förlora Krim och Donbass och Luhansk, ni måste fredsförhandla. För om ni tappar de här små områdena, kanske stora områden men små på ett sätt, där det ändå är 80-90% ryssar. Vad spelar det för roll mot att hela Europa går i ruinens brant de närmaste 10-20 åren? Plus eventuellt att vi blir nokade. Hur fan tänker du? Får jag säga något där? Det här har vi tagit upp, jag har just ett par gånger, precis som du säger Tim, i våra lunchklubbar. Det är krigshets. Alltså ju mer vapen man skickar, ju förlänger man lidandet. Och det blir alltid så i alla krig oavsett. Det blir alltid oskyldiga som får sitta emellan med sina liv eller bli lemlästade. Sen kan jag säga en annan sak innan vi går in på det där du ville prata om på slutet, Tim, med virus igen då. Nu har vi lyckats bekräfta det jag misstänkte. Det kom först från The Gray Zone, som är en bra grävande journalistisk sida, som är från Storbritannien. Att det var MI6 som utförde eller planerade sprängningen av vad heter den nu då? Ja, Krimbron. Över sundet där mellan Azovska sjön och Svarta havet. Och det är en av tre tillfartsleder till Krim. Och jag trodde först inte att jag vågade lita på vad The Gray Zone skrev, men sen så intervjuade Clayton Morris på Redacted. Han intervjuade artikelförfattaren från Gray Zone. Och då stod det utom allt tvivel att han har forskat ut där. Han hade dokument från brittiska underrättelsetjänsten som han har lyckats komma över. Och det är precis så det har gått till. Ukraina har gått och vänt sig. De är ju tränare i Storbritannien, ukrainska soldater. De har sagt att vi måste spränga den där bron. Men vi vet inte riktigt hur vi ska klara av, för den är tungt försvarad av Ryssland på olika sätt, övervakad och så vidare. Ja, men då hade MI6 dragit upp en plan, och det här har de gjort noggrant och utförde det, och de lyckades till 50%. De lyckades inte förstöra hela bron trots 2000 ton sprängmedel i två stycken olika skåpbilar som har lastats i Bulgarien i filmrullar som de inte upptäcktes i tullarna när de körde dem upp till platsen. Och filmrullar innehåller en speciell folie som inte röntgen kan se igenom. Så det var liksom två pallar med filmrullar där med sprängämnen i. Och vad gör man det för? Jo, det är för att starta ytterligare krig, liksom konflikter. Och jag menar, MI6-gubbar, de är beroende. De får jättemycket pengar för att utföra en sån här operation. Va? De är skitglada. Jenny skickar 10 bucks. Härligt. Ja, det är flera stycken som har skickat lite cash och grejer. Jag såg det. Det var ju jättebriljant. Det är bara synd att någon snor lite procent på det där som inte är Jag brukar ju säga det. Ni som vill stödja kanalen trots att jag inte lägger ut såna här Swish-grejer, kolla ner på mina informationsuppgifter. Det är bättre med Swish än med de här faktiskt. Så att tuben står ju minst hälften. Men vad fan i helvete, där är du ju, en jäkla globetrotter. Ska du hoppa in? Det är den där jävla dissidenten. Tryck in, du har ju fått en länk, Christer, på Skype. Hoppa in nu. Nu tänker jag så här, då blir det lite så här för att SA-70 ska köra igång. Det struntar vi. Han måste ju rätta sig efter mina tider då. Nu är det så att vi kör ju ändå imorgon, eller hur? Nej, men jag tänker, jag vill gärna ta upp det här, för att jag vet inte hur många som vet om det här, och kanske inte ni vet om det, men jag vill ändå säga, jag såg en amerikansk kanal, ni vet han, Tim Cast, va? Tim Pool. Oh, yeah. Och han hade en amerikansk militär där, någon lieutenant general, major, vad han nu var för någonting, och jag har sett det på flera andra ställen, amerikaner som bor i Ukraina och så vidare. Det pratas om att, och nu är inte jag varken emot Putin eller för Putin, jag är emot allt som har med det här jävla kriget. Men någonstans måste man bara tänka, varför händer det? Varför händer det här med vaccinet? Varför händer det här med det? Och det? Då sägs det
att Putin har ett virus som är dödligt till 60%. Och att istället för kärnvapen så är han jävligt nära att reta oss genom att släppa ut någonting som då inte kan smitta ryssarna på samma sätt och inte på lång tid. Därför att han har lärt sig väldigt mycket om vilken panik världen får. Spanska... Vad fan hette den för något? Spanska sjukan. Spanska sjukan. Hade omkring 1% dödlighet enligt de här programmen. Det var forskare, det var vetenskapsmän, det var läkare, det var den här lieutenant, det var inte bara en person. Och covid hade typ 0,3 dödlighet. Så det sägs att de här virusen som de har upp till 60% dödlighet, så skulle det smittas i Sverige så är vi bara 2-3 miljoner kvar och alla kommer hosta som fan i 3 år. Ska man tro på sånt här? Kärnvapenhot är en sak. Att Ryssland skulle kunna vara så jävliga att de släpper ut ett virus bara för att slippa starta kärnvapenkrig, för då drabbas de inte själv. Eller att någon annan, Kina eller USA eller vem som helst. Finns det sådana här virus? Jobbar de verkligen på det här på det sättet som de här generalerna och lieutenants och forskare pratar om? Vad vet ni om det här? För jag blev jävligt orolig när jag såg det här, ska jag ärligt talat säga. Jag kan börja, jag är ganska okunnig på området, va? Men de siffrorna du nämnde, de stämmer ju, va? 0,03% på covid. Däremot så är det ju så att 99% av alla dödsfall nu, de är fullvaccinerade. Det fanns uppgifter på en sajt som är svår att komma åt. Den heter southfront.org som man kan titta på. De är kraftigt bannade i sociala medier och så vidare, och ibland så kommer de med grejer som är svåra att tro på. Men nu har jag börjat kolla upp deras grejer på andra ställen, och det blir så att de hade rätt när dammet har lagt sig. Nu har inte de pratat om det du nämnde här, men nu något nytt virus som kan ha en sån här hög dödlighetsfaktor. Men de har pratat om vaccin. Statistik. Och det är ju 20 miljoner som har fått biverkningar också. Och det är ju det är ganska mycket. Vad säger du, Öystein? Ja, alltså till att börja med det här med virus rent generellt, va? Många tar det för givet, va? Att det är virus och det är bakterier och enmuterade. Men jag har börjat mer och mer snegla på den vetenskapen och de teorier och de olika uppfattningar om att det finns inga virus. Alltså, de som blir sjuka av det man kallar för virus, det är i själva verket förgiftningar. Och när vi pratar om spanska sjukan, ett av de argument som har framförts med en av dem som är extremt skeptisk eller säger att det här är falskt. Jag kommer faktiskt inte ihåg hans namn, för jag har tittat på 500 videos för det här laget, va? Och jag är gammal och har ett taskigt minne. Men det är ju så här då. Alltså på spanska sjukan så spreds det på ett par veckor från exempelvis Asien ända upp till typ Kanada. Och på den tiden så fanns det inga flygplan. Utan ska du föra med någon smittbärare så skulle det ta fan månader att föra med fartyg med sig dit, va? Han menar på det, va? De här olika farsoterna som har varit, va? Jag säger inte att det är sant. Jag säger att jag tycker det är en intressant tanke, för det är ganska logiskt. Det är liksom att det är kopplat till de här olika strålningarna som man skickar ut, va? Och först kom det ju då, det kommer radiovågor. Och sen ena med det tredje. Och sen kom radarn. När radarn kom uppfanns och man släppte ut det, va? Så var det ju också. Va? Och sen nu har vi 5G då, senaste. Va? Och av en händelse så råkar... Var rullar man ut 5G? En av de ställen i världen som mest och mest kompakt, av en händelse, så var det ju Wuhan förstås. Va? Jag säger inte att det hänger ihop. Va? Men det är någonting som jag sneglar på nu. Att det faktiskt inte är så att det är... Att virus är, många säger, viruspartiklarna, det är kroppens gift som de gör sig av med. Därför kan man då hitta någonting som man kallar för någon sorts virus. Men det är kroppens sätt att göra, och de blir ju sjuka då kanske och får feber och dör kanske också. Och så att man ska inte glömma bort den tanken heller. Jag säger inte att jag är hemma där själv, det är jag inte riktigt, va? Men jag sneglar mer och mer på det. Jag har inte tänkt så
från början riktigt så, utan tänkt som att det är ett virus, va? Och det är skapat i ett laboratorium, va? Och det kan ju vara så också, jag säger inte det, men definitivt, det jag är övertygad om att det är en djävulur, och det har jag inte lämnat efter de här åren som jag på heltid har granskat det här, det är en djävulusisk plan utav djävulens hantlangare, globalisterna, som har fått för sig att de kan stå över alla människor, för de anser sig själva vara smartare, intelligentare och förstår det här med livet på jorden mycket bättre än någon annan. Och alla andra ska då egentligen då slicka deras fötter, va, och så vidare, va. De lever så mer och mer, va. De skiter i vanliga människor. Det är en övertygelse som jag har. Och det kan då resultera i jävligt mycket jävelskap. Till och med atombombskrig eller kärnvapenkrig som det kanske heter egentligen. Mm. Och vilket jag tror vi ska vara mest oroliga för. Det är väldigt nära, va? För man provocerar fram till kanten. Alltså the tipping point. Alltså, nu jävlar så har det gått för långt. Och eftersom på båda sidor, på alla sidor kan man säga då, så sitter psykopater och på avtryckarna. De flesta här, både inom militären, inom politiken, de är psykopater. De har en allvarlig psykisk störning, kallar jag det för i alla fall. De är beredda att skjuta sin egen morsa, va, för att nå sina syften, många av dem. Va. De har ingen empati och ingenting. Det här är farliga människor, och det är därför de har hamnat på de här positionerna. För de kan utan att blinka då avskeda 7500 personer och ändå sova gott om natten, va. Men de kan lika gärna också, faktiskt, så kan de lika gärna starta ett kärnvapenkrig i tron att jag och mina två kompisar kommer att överleva. För vi har byggt en bunker här, vi kommer att klara oss, va. Det här är ett hot, och det måste folk fatta. Det är det största hotet. De måste bort. Vi måste se till att skapa att egentligen ta tillbaka demokratin till folket. Att folket ska bestämma, inte dem. De ska inte bestämma över folket. Vi ska bestämma vad de ska uträtta åt oss. De ska vara våra tjänare, som det heter. Sen är det ju så också då, i det där har jag tänkt på mycket med knapptryckarna och annat sånt där. Att även om vi skulle lyckas med det i Sverige då, börja med dig Håkan, men då har vi ju Danmark och Norge och Finland och Tyskland och Belgien och Holland. Vad händer om de inte inför samma system då med folkets makt och så vidare? Om allting fortsätter och vi blir en liten sån här knapptryckarstat här, vad spelar det för roll då? Ja, det sprider sig. I Tyskland så har Rainer Fulmilch redan startat motsvarigheten till knapptryckarna i Tyskland. De heter, ja, du... Det kan vi ta, men det är bra. Det var det jag ville få fram, att det liksom... Ja, och det finns ju redan i Schweiz, va, en viss form av det hela. Och det finns även signaler från mängder av andra länder som har kontaktat oss och vill köra och frågar frågor och så vidare för att införa ett systemskifte där. Vi har ju upptäckt då att den parlamentariska representationsdemokratin, den har ju missbrukats nu de senaste 20 åren. Det var ju så man kom fram till det här i Rom en gång i tiden, va, att man skulle ha representanter under romarriket. Bara för att befolkningen hade ökat så mycket så de rymdes inte på sin stadion där och räckte upp händerna. Så då fick de välja representanter istället, och det var ju en praktiskt bra grej. Och i Sverige så tog vi in det här för 101 år sedan med att välja representanter. Och de representanter som var valbara, det var ju grevar och baroner och annat, jurister. Det fanns inga vanliga människor i svensk riksdag någonsin. Sen så på 60- och 70-talen så svängde det åt det andra hållet. Det blev fackförbunden som tog över riksdagen. Och det var inte heller så bra i och med socialdemokratins dominans. Och sen, så nu för tiden så är det bara, som Östen sa, det är bara psykopater och idioter som blir politiker idag. Så att systemet är förlegat, och jag skulle gärna vilja se att det blir ett helt annat system med direkt demokrati. Där kom man in, dissidenten. Som de sa i Tyskland på 30-talet, här kommer vår ledare. Tim, du tjatade, jag var tvungen. Ja, för fan.
Nej, jag var ute och jag missade tiden där. Jag vet att du skickade länken. Öysten, kul att se dig. Tim, alltid. Håkan, du ringde mig. Jag var ute på stan när du ringde. Så förlåt. Ingen fara. Vi har försökt reda ut världsproblemen här ikväll. Okej, okay. Då kanske jag kan hjälpa till. Släng ut socialisterna och kommunisterna. Ja, exakt. Men jag tänkte vi kunde ta en kortis i alla fall om en kul grej. Den är väl både allvarlig och kul på ett sätt. Men lite skojsigt är den då när vår egen svenska Greta går ut och blir en kärnvapen, höll jag på att säga, en kärnkraftskramare. Börja med dig, Christer, har du sett det? Och vad säger du om det uttalandet? Det var både smart och kul och dumt på en gång, va? Ja, jag har sett det och jag har läst det och jag blev lite förvånad. Sen säger de ju då att Tyskland, om de inte har kärnkraft så kommer de köra kolkraft. Ja, exakt. Men Tyskland. Det är lite som i Sverige där vi kör, vad heter det här oljekraftverket? Karlshamn. Karlshamn, ja precis. Så att... jag vet inte. Nu är inte Greta som styr sig själv, utan hon har ju folk som styr henne. Ja, det är sant. Det vet vi allihopa. Men helt plötsligt så börjar hon gå för kärnkraft. Och det tycker jag är jättebra. Jag sa det på Dagens Vansinne i morse. Att äntligen är någonting vettigt ur den där lilla tjejens skalle. Ja, nej, det är... Det är lite otroligt det där egentligen, men kärnkraften är ju bättre så länge den är säker och trygg. Och det är väl, har det väl varit oftast, om nu vi pratar kol och sådär. Trump är mycket inne på det här med clean coal, och det var ju många som inte fattade vad han menar med det, men det är en annan sak. Men vi kan ju inte hålla på så här och sitta och höra nu att i Malmö och i södra Sverige ska vi vara beredda på elsläck helt enkelt. Vi ska vara beredda på att sova med dunjackan 3-4 timmar och sådär. Alltså sånt här har vi ju aldrig hört innan. Vi kan väl ta en lite så avslutande runda, även om vi har hållit på, jag kan hålla på hur länge ni vill, men om vi börjar med det just nu, och så går vi runt ett varv. Som jag sa, det var nästan det vi sa från början. Vad har vi oss att förvänta i Sverige den här vintern? Vad tror vi om Putins nästa steg? Om NATOs nästa steg? Förändras det om republikanerna tar över senaten och kongressen? Det är tre viktiga frågor. Kör på, vi börjar med Östen. Säg vad du vill så går vi ett varv. Ja, men alltså grejen är, vi tar den här med energin nu också, va? Där är jag ganska bestämd i min uppfattning, fast den inte är nedbruten i små detaljer, va? Men att vi har den situationen som vi har i Sverige, va? Som i och för sig många andra länder har också i Europa, bland annat, nämligen att det är kris hit och dit med energi. Det har vi att skylla våra politiker, och det pratas alldeles för lite om det, va? Alltså energipolitiken, men det finns ju sådana som faktiskt har tagit i orda där, men det är ingen som vill lyssna på den, eller Jan Blomgren exempelvis då, som vi har haft med också, Håkan och jag, men även många andra då orsaken är att vi har knutit oss genom vårt EU-medlemskap även till då till elbörsen i Europa, där man säger att vi ska dela på allting, och även om det innebär att Sverige får ingenting eftersom andra länder har det ännu sämre, så ska det vara så. Och det här är globalismens ska man säga essens, va? Utan istället, va, så borde vi gå ur EU, gå ur FN. Jag har sagt det flera gånger som ett mantra, va. Gå ur WHF och hela jävla skiten, va. Det är globalistorganisationer som vill skapa kaos och själv bestämma över hela världen. Det är också orsaken till kriget Ukraina, Putin och Ryssland. Det är min totala övertygelse. Jag säger inte att det är så, jag säger det är min övertygelse efter att ha studerat det här ganska noga. Och vad gäller kärnkraften, ja, de har ju lagt ner sina kärnkraftverk i Tyskland, många utav dem, så att säga. De sitter på pottan, va, och de har sprängt sin egen ledning, förmodligen också varit med på noterna, några i Tyskland i alla fall, va, genom NATO. Men sen så har vi också, men de har ju faktiskt köpt in i svensk kärnkraft.
Vi har också lagt ner. Vi har varit lika stora dårar här. Jag var ju från början, kan jag säga, för 30-40 år sedan. Då var jag kraftig motståndare mot kärnkraften. Jag har svängt nu. Va? För att jag har läst på vad det var dels konsekvenserna. Jag har till och med varit nere på en mellanlagringsplats i Forsmark. 1 kilometer ner i backen. Och tittat på de här rummen där man har gjutit in då, de här avfallet. Då, det som inte går iväg till upparbetning. Då, med Sigun över till England exempelvis. Va? Så jag kikar på det. Jag har stått och tittat ner de här reaktorbassängerna. Men jag har också hört och såklart lyssnat på vetenskapliga fakta om det hela. Va? Och jag säger så här. Ja, om vi fryser ihjäl och så vidare. Va? Då kanske det är bättre att ta kärnkraften. Va? Den släpper i alla fall inte ut någon kol och vad heter det, sopartiklar och liknande. Va? Koldioxid ska jag säga. Så därmed finns det någon viss logik med Gretas. Men hon kunde kanske ha kommit med lite tidigare då. När hon pratade om det här med vårt klimathysterin och liknande. Va? Det är lite sent att komma nu. Va? Det luktar lite populistiskt kan man säga. Men grejen är ju den då att nu har ju tyskarna, de har ju köpt in sig på de svenska kärnkraftverk som finns kvar ett par av dem i alla fall. Varav det ena av dem då är majoritetsägare. Och nu är med i EU, precis som Tyskland. Så de kommer ju sno vår kärnkraft såklart. Mm. Skapa delägare. De kommer ju se till då att och blåser ingenting då. Då har vi våra vindsnurror som är totalt värdelösa. Så att jag menar det, ja ungefär så ser jag på det hela va. Skyll er själva, ni har sålt bort Sverige. Ni har sålt bort ska säga exklusiviteten att bestämma över vår egen energi till EU istället. Jag var på macken tidigare idag och skulle tanka lite härlig soppa i min gamla Beamer. Då stod det, jag tror det var 8-9 bilar och var ett brott där på de här batteriladdarna. Så de gick in och köpte kanelbullar. Det var ju kanelbullens dag häromdagen. De hade kanelbullar kvar och det var kaffe och det var hotdogs med mos och allt möjligt. De kunde inte ladda sina bilar. De väntar på en sån servicetekniker, 8-10 bilar. Alltså, hur mycket sånt kommer det hända framöver? Det var bara lite tillägg där. Vi går till dig, Håkan. Vad fan händer i vinter? Ska vi komma till din båt allihopa och dricka gin och tonic? Eller vad är närmsta? Ja, liksom, jag är ganska självförsörjande på båten när det gäller energi. Men däremot gin och tonic, om du kommer på besök, den lär ju ta slut på nolltid. Det här tyska knapptryckarna heter D-Basis. Jag hade glömt det. Sen, jag tycker Öystein sammanfattade det där så bra, så jag har egentligen inte så mycket att tillägga på när det här med Greta och så vidare. Men det är väl så att hennes reklambyrå då har köpt in sig aktier i kärnkraften, så att då får hon order från vad han nu heter, den där, han har ett tysk namn, som upptäckte henne och drivit hennes case i samarbete med Malena och Svante, föräldrarna. Jag vill rikta en grej. Jag har försökt få tag på en kille som heter Tom Lutman. Han är omskriven lite grann därför att han vill starta ett riktigt bondeuppror i Sverige. I likhet med det som har skett i både Nederländerna, Frankrike, Tyskland och runt om i Europa. Så Tom Lutman, Lutmark heter han. Om du ser det här så har jag skickat en Skype-förfrågan, annars kan du mejla till mig. Min mejladress finns överallt i mitt för- och efternamn protonmail.com. Så det var väl det jag ville avsluta med. Det var en chans att nå ut till en trevlig människa som jag inte kände sedan tidigare. Okej. Okay. Kanon. Och Christer, vad säger du om kommande vintern? Blir det kärnvapenkrig? Blir det nya virus från Ryssland? Blir det bättre om Trumps parti GOP vinner mellanårsvalet? Vad fan har vi hoppats på inför jul så att säga, enligt dig? Ja, du ställde ju frågan där. GOP kommer ju sopa hem båda husen. Det är helt klart. Det finns inte en chans att någonting annat händer. Men sen vill jag gå in lite in på det som Öystein sa och vi har ju en icke-folkvald statsminister. Nu är hon övergångsminister. Men hon stod ju upp och sa att det tar 15 år att bygga nya kolkraftverk. Men Korea kunde göra det på 3 år för att lösa sin energiförsörjning.
vare sig man tycker om det eller inte. Men om Korea kan göra det, varför kan inte Sverige göra det? För att nu talar vi om att stänga ner svensk elförsörjning. Okej, el, jag kan inte det här, men vi har distribution, vi har eltillverkning och allt det här. Det är en soppa som Sverige har ställt till med. Jag vet inte, Tim. Det är du som kör. Men stör, kan Korea? Varför kan inte Sverige? Ja, nej, det är, jag tycker det känns som att det här med övergångsregering, det är ju, man skulle kunna sätta upp en sån här skylt, tvärstopp. Det händer ingenting. Och en sak är ju säker. Erdogan vill inte snacka med kärringar. Det är bara massa kärringar som skickas till möten med honom. Så ja, att det där är lite grann som du säger ibland, Christer, på dagens V och andra av dina program. Jag har ju varit tveksam, men jag är inte tveksam längre. Jag vill absolut inte att vi ska gå med i NATO, även om jag tror att det kommer hända. Men fortsätt skicka kärringarna till Erdogan, så blir det inget NATO. Det är det bästa vi kan göra. Det var det bästa jag hört, Tim. Ja, nej, men Tim, du och jag har ju mycket som vi inte håller med varandra om. Men det är det som är så kul, för att vi diskuterar ämnena. Jag och Håkan, jag och Öystein, vi har också mycket som vi inte håller med varandra. Jajamän. Men så länge vi tar upp ämnena, det är det som är så viktigt. Ja, exakt. Det vore ju tråkigt om vi satt här och hade exakt samma analys på alla de frågor vi har tagit upp idag. Vi har liknande analyser kanske, tyvärr, men vi är inte helt, ingen av oss är någon Robert Karlsson eller Kiruna pojke direkt, va? Så att, min polare. Ja. Ja, vi kan väl kanske bara ta en sista liten grej om ni vill då. Christer, det är ju fan också, det verkar som att du får rätt igen, det är inte fan sant. Men i alla fall, det är bara bra om du har rätt. Nu verkar det som att både Fredrik Reinfeldt och Carl Bildt har fått nya förfrågningar om att bli utrikesminister. Carl Bildt sa ju nej i morse på tvn, och Fredrik Reinfeldt vet de inte var de står, men de vill ha med han i alla fall som rådgivare till skallerormen ifall han skulle behöva lite hjälp. Men jag menar, herregud, en skallerorm kan man inte lita på. Och mamma och pappa skallerorm, Carl och Fredrik. Att det är ju... Vad fan ska det här sluta? Jag håller med dig på ett sätt där, Christer, att SD är störst på den sidan. Han borde bli statsminister. Men nu vill ju inte han bli statsminister. Och han vill inte bli... vill inte vara med i regeringen. Jag förstår det. Jag mötte en kille idag här i Malmö. Nu kom jag till frågan. Han sa, jag röstar på SD. Men jag tycker de ska ge fan i att vara med i regeringen. För internet. Okay. I den här situationen vi är nu, så kommer det att gå ner i minst 2, kanske 3 år. Det är egentligen sämre. Alltså det är bättre för SD att kunna vara utanför och pusha nu några år till och sen säga skallerormen inte klarade det. Och så pang, kan SD ta över ordentligt om 4 år. Vad tror du om den tesen då, Christer? Jag tror hans uppkoppling försvann. Ja, då får du svara på den, Håkan. Ja, när det kom han igen. Det är skakigt. Han kanske inte hörde din fråga där. Nej. Men jag kan hålla med dig där, Tim, att det vore taktiskt bra. Och faktiskt för Sverigedemokraterna som parti, stanna utanför regeringen men är med och påverka. De har ju 21 mandat, eller 21%, vilket ger dem en tung mandat övervikt i riksdagen. Och det kan vara taktiskt riktigt, och så sen, då kan de inte beskylla Sverigedemokraterna för... Om det blir några felsteg av Kristersson på den koalitionen. För att då har de egentligen inga ministrar. Ja, Kristers uppkoppling försvann. Ja, den försvann. Men jag vill bara säga snabbt här. Per-Åke och många andra har ju helt missuppfattat. Det är ju inte SD som släpper fram Reinfeldt eller Bildt. Det är ju Moderaterna. Ja, exakt. Det är ingenting som SD kan göra någonting åt. Den där är ju helt... Nej, de skulle kunna ställa till något sån här centerpartistiskt jävla trassel, men det gör de ju inte. För de är inte centerpartister, Sverigedemokraterna, de är så långt ifrån som man kan komma. Det handlar om nu, som jag har förstått det, på de här extra dagarna nu från onsdag till fredag. Det är ju enbart det här att SD sätter så jävla stenhårda tryck
på M att vi vill inte ha med L i att få ministerposter. Mm. Och L säger det ska vi visst, annars drar vi till, jag vet inte om de säger det att vi kanske drar till sossarna då, men det är därför man inte kan, jag tycker att man kan säga vad man vill om mest, att de har ändrat sig under årens lopp och resans gång och så, det kan man säga. Och jag skyller det på det politiska spelet. Men man kan inte skylla på SD nu fortfarande. Den här regeringsbildningen är ingen annans fel än Ulf Kristerssons i sådana fall. Ja, så och han kan säga, så här är det. Take it or leave it. Men vet ni varför han inte säger det? För den jävla ittan. Han vill bara ha makt, precis som du säger, Christer. Han skiter i om L är med, om SD är med. Han vill bli statsminister. Det är det enda han tänker på. Jag vet inte om du hörde min fråga innan, Christer. Men annars kan du säga vad fan du vill, Ulf. Eller har han frågat om Piggelin i Facebook? De har stängt elen. Det är framförallt. De har stängt elen, ja precis. Jag ska se om jag kan... Ja, nu hörs det. ...lite bättre här. Men Tim, du är helt rätt där. Det är makten framförallt. Och det är lite som den här diktatorn vi har. Det är ju makten framförallt, va? Och det är lite synd faktiskt, för att jag vet inte, jag kanske var naiv när jag var ung, men jag växte upp med politiker som jag trodde gjorde det bästa man kunde för Sverige. Nu bryr man sig inte om Sverige överhuvudtaget, man bryr sig ju bara om makten. Och du och jag, Tim, har haft lite olika åsikter om det här. Vi har ju sagt att Jimmy Åkesson ska bli statsminister. Och förstår att han inte vill bli... Du bryter upp lite där, Christer. Ja, det är synd. Han har för dålig uppfattning. Jag kan fylla i för honom, för jag vet var han står lite grann i vissa frågor här politiskt. Jag har pratat om det här, jag och Christer, flera gånger när vi har haft våra sändningar. Men samtidigt så här svår. Det hörs jättedåligt, Christer. Jag gör så här så att han ser det. Jag lägger upp den där så att han fattar. Nej, det är svårt. Jag röst har jag inte. Okej. Nej, men vi kan väl bara se då tills vi får ordning på ditt internet där. Jag köper det vad du sa där, Christer, att det är rätt. Många människor verkar inte förstå, enligt mig i alla fall, det här politiska spelet. Det är inte så att SD bara kan sitta och säga, nu gör vi så här, för vi fick 2% mer än Moderaterna. De har ju kommit överens om saker innan valet. Och det är det som är så jävla tråkigt. Laget är så här, han är lagledare, han är målvakt, han är vänsterytter. Och så kommer L in där och råkar vara kvar i riksdagen. Ja, bra, vi fick majoritet. Och då kan han ställa vilka jävla krav som helst. Trots att han är den sämsta jävla högerytten i hela laget, Johan Persson. För att om de inte köper vad han säger så har de ingen majoritet längre. Det är det som är det sjuka. Det var därför jag sa för några månader sedan. Det blocket du går in i, ska du stå för hela mandatperioden. Du ska inte kunna vinna ett val och sen sticka för att inte du får tillräckligt många ministerplatser. Så tycker jag i alla fall. Helt rätt. Jag ska bara... Helt rätt. Det gäller liksom, men det politiska spelet är ju någonting som de sitter i slutna rum och spelar sitt spel, och det är väldigt dålig insyn från oss medborgare. Jag måste lämna, jag har ett annat möte att gå till faktiskt via Zoom, och så har jag inte hunnit äta min kvällsmacka, så jag måste ge mig själv några minuter och äta. Jag tycker att jag säger så här, med tanke på att jag sa 70 precis har startat, kan vi släppa in alla där och proppa för honom lite. Gå in på SA70 eller ni som vill. Tack för ikväll. Lysan att du var med, Håkan. Öystein som vanligt. Och Christer, tack för att du kom in. Imorgon kör jag med SA70 och Vidén. Alla som vill klippa till och ploppa och skriva och komma in där. Välkomna och lägg upp det på era egna kanaler om ni vill. Och som alltid, peace, love and understanding till alla. Och idag utom till Biden, för han är fan sinnessjuk.
Tack Tim. Tack.